Jag är inlåst i världens farligaste slott. Och mitt uppdrag är att rymma därifrån. Här är jag. Okej, jag kan hoppa och jag kan slåss med svärdet. Okej, och jag... Wow! Där var en lucka! Okej, så vilket av de här dörrarna ska vi välja? Vi tar den till höger. Oh, valde vi rätt dörr? Eller valde... Väldigt mörkt här. Lite för mörkt kanske. Jag tror bestämt vi valde fel dörr. Så då testar vi dörren i mitten istället. Men om ni kollar så ser man att det är blod på marken där. Åh, så brutalt. Så vi kanske väljer den vänstra dörren istället. Den borde vara lugn. Hallå? Jag heter Tommy. Hey, I think that must have been the right door. Okej, det verkar som att det var rätt dörr. Det var ju väldigt rackars bra. Oh lord. Åh, nej. Another three doors. Okej, vi har tre nya dörrar att välja mellan. Vänta nu. Den längst till höger verkar lite skum, men jag tror vi vill testa den. Det kanske är luring. Oh, brutalt! Okej, internet. Då tar vi den i mitten då. Okej. Så vi ska se här nu. Är det här rätt dörr? Okej, vi kommer till tre nya dörrar, så jag antar att det var rätt dörr. Då provar vi att gå in i den vänstra dörren här. Åh nej, det sprängdes. Då tar vi mittendörren igen. Vi tar den, det verkar som att mittendörren brukar funka bäst. Okej. Det verkar som att det var rätt dörr. All right. Då ska vi se här nu. Vi tar mittendörren igen. Lätt som en plätt, ser ni? Och så ska vi dra. Vi drar i spaken, helt klart. Hur gör jag det? Ska jag slå på den? Okej, vänta nu. Jag tror inte det här var rätt dörr. Vi går tillbaks. Och så tar vi tar högra dörren nu. Det känns bättre. Vi tar... Oh, jag fattar! Vi ska alltså gå in i mitten dörren. I wonder what this lever does. Dra! Jag tror jag förstår. Jag måste bara vara lite snabbare. Vi ska alltså gå in i mitten dörren. Okej, vi går in i mitten dörren så här. Och sen slår vi på den. Ser ni? Och sen kan vi gå över till högdörren. Och då kommer vi över här. Alltså, erkänn att jag är ganska smart ibland. Hallå? Erkänn! Just det, tryck på tumme upp också mina vänner. För ni vet, när ni trycker tumme upp så blir jag... Hey there, handsome. Wanna pimp up your style? Sounds like a great deal. Hej, det verkar som att vi kan uppgradera oss själva. Ska vi ta och uppgradera till... den yxan. Yxan, vi fick en yxa nu. Det är coolt. Så den där häxan var snäll, tror jag. Häxan gav oss ett nytt vapen, vilket kanske behövs. Okej, vi tar den här dörren nu. Let's go. Nej! Vi ramlade ner. Okej, då tar vi... Vi tar mitten dörren, helt klart. Nej! Nej, det är en prinsessa i nöd här! Vi måste hjälpa henne! Sounds like someone needs a little cheering up. Exakt! Du kan ta det lugnt, prinsessan. Vi ska gå fram och... Hur oförskämt! Jag skulle rädda dig och prinsessan åt upp mig. Okej, då tar vi vänstra. Vi tar vänstra dörren. Det här borde vara rätt. För den högra var fel, mitten var fel. Då borde det här vara rätt. Right, jag tror det i alla fall. Okej, vi får se. Vem är du? Vad är det där för mystisk filur? Det här är lite skumt, eller hur? Jag hoppas han inte är dum. För då hade jag blivit stum. Vi tar en dörr, inte den vänstra. Men jag undrar om vi kanske ska ta den högra. Vi kör på den i mitten istället. Det var spikar på den dörren. Det borde jag förstått. Okej. Jessidull. Det var den högra. Där är häxan igen. Check out my spanking new goods, mate. Okej. Jag gillar att jag kan få nya grejer här. Det där svärdet ser rätt coolt ut. Vi testar det nya svärdet. All right. Den känns bra. Okej, då går vi vidare här antar jag. In i nästa rum. Och, Vänta! Vilken ska jag välja? Den är mitt... Du, lägg av det där. Vi måste fightas nu. Jag var inte beredd på det. What? Vi lyckades förbuffa dem. Det var ju en positiv sak. Men vart därifrån? Jag ska klara av det här spelet. Ska ni bara kunna gå någon annanstans? Jag har fullt upp med att inte bli uppad. Hallå? Vem är du? Thank God someone else made it this far. Let's team up. Vi ska samarbeta här, mina vänner.
Okej, så följ efter mig, vännen. Det verkar som att han kan hjälpa oss. Vi behöver all hjälp vi kan få. You go first. You're old and wise. Du kan gå först för du är gammal och vis. Exakt, du får gå i rum nummer två. Rum nummer två, gör det mitten där än alltså. Hallå? Vänta, vad händer om jag går efter honom? Jag tror vi går ut härifrån igen. Det var inte det där. Det var inte det där rummet vi skulle gå in i. Wow! Okej, så inte vänstra dörren, inte mitten dörren. Då går vi in i tredje dörren. Tredje dörren. Okej, jag skickar in honom också där. Okej. Hey, I got new stuff in stock. Wow. Okej, vi får nya grejer. Vad är det där med en tång? Den här tången ser intressant ut. Okej, vi testar att använda den. Jag är inte riktigt säker på om det hjälper oss att ha den här tången. Men det känns som att den är bra att ha. Vi går in i det vänstra rummet. Åh, vänta nu. Kan vi gå in i det här råtthålet? Nej. Okej, vi går in i mitten. Vad händer då? Okej, är det en... Vad ska vi göra här? Måste vi vara smarta på något vis? Kan jag plocka upp den där? Nej, det kan jag inte. Ah, vänta, kan jag använda tången på den där? What? Vänta nu. Vi måste vara smarta nu. Ska vi på något vänster? Okej, okay, vi kollar. Vi går in här. Ta med oss den här rakabajsaren. Jag vet inte vad jag gör. Jag lägger ner den. Jag lägger ner den där så länge. Och så provar jag att dra den här. Boom. Oh! Okej. Okay. Vi ska inte dra i den där spaken i alla fall. Men vänta nu. Vad händer om vi går hitåt då? Vänta. Oh! Det är en tryckkänslig platta på marken här. Om vi då kan använda den här vikten som vi hittade här borta. Vi tar upp den vikten. Okej, okay, boom. Lätt som en plätt. Och så går vi in och så ställer vi den vikten på den här tryckplattan. Enligt mina beräkningar så borde vi kunna gå in i nästa rum då. För att där finns en hemlig lönndörr. Alltså, det här är så coolt. Yes, jag är helt rätt. Där ska vi ner. Okej, allt vi vill alltså ta oss ut härifrån. Vilken väljer vi? Den högra. Party time again. Okej, vi får använda tången till att fighta oss härifrån med. Bra. Där får du! En gamla morotshuvud. Just det. Vi ska ut den här vägen och... Oh, där har vi den här häxan igen. Hos häxan får vi ju nya bättre grejer. Men ska vi helt ärligt, de här grejerna jag får, jag vet inte riktigt om de är bättre eller sämre. Den där klubban så cool ut, okej. Okay. Boom! Okej. Okej, jag vet inte riktigt, det här vapnet känns lite mid, men vi använder den ändå. Kvack, antar jag. Jag är en groda. Ursäkta mig, Gandalf! Kan du förtrolla tillbaka mig till en inte-groda? Jag skulle helst gärna vilja vara Tom igen. Eller vänta en sekund nu. Kan vi utnyttja faktumet att vi är grodor genom att hoppa in i det här lilla hålet? Oh, jag är så smart! Vänta nu! Glöm inte! Ouch! Vänta nu, ska vi först gå in och... Nu vart det en snigel! Jag vill inte vara en snigel! Det kan vara så att vi... Okej, okay, kan jag spurta förbi de här? Nej, det där gick ju inte. Jag funderar på om vi måste... Uffa de här först. Sådär, ser ni? Vi uffar alla som finns här inne. Exakt! How am I going to get through here? My manly physique won't fit. Nu kan vi bli förtrollade av Gandalf till en liten groda. Alternativt en liten liten snigel. Och då kan vi ta oss vidare. Perfekt, boom. Okej. Okay. Så går vi in genom hålet och då är de där uppade. Och då kan du och jag hoppa vidare här. Wow! Okej, okay, vad är det här för någonting? Är det Super Mario eller? Det känns nästan som det. Okej. Vilket utav de här rummen ska vi ut genom? Vi tar högra. Nej! Jag ramlade ner i ett hål som används till väldigt skumma saker. Okej, vi tar mitten hål istället. Okej, jag landade på den här lilla träsaken. Glider vidare i kloakerna. Det är bra. Wow. Rör inte. Kan vi hoppa här? Ja, det kan vi. Okej, vi ska försöka undvika att bli attackerade av de här fiskarna som hoppar i kloakvattnet. Okej, det borde vi kunna ordna. Såja. Tack för det. Okej. Det här kloaksystemet borde leda någonstans. Helst ut från... det här hemska och hemsökta slottet. För vi vill ju nämligen ut härifrån. Wow, okej. Då är vi äntligen framme.
hos prinsessan. Men kom ihåg det, prinsessan försökte äta upp oss förut. Okej, okay, spännande. Kan vi på något vis... Okej, okay, vi ska ta oss vidare här. Ser att det finns något så här provrör här? Jag undrar vad de använder... Oh! I'm back to my gorgeous self again. Yeah! Vi är tillbaka som oss själva! Och där har vi någon annan Gandalf-typ. Kan jag slå dig? Oj, förlåt. Jag trodde inte det var det här som skulle hända. Ursäkta mig! Du kan fortsätta ligga där och sova. Vänta du. Så står det snö, puffis eller wizardry. What? Okej. Okay. Vi går in i snö i rummet. Okej! Okay. Det där var inte rätt rum uppenbarligen. Vi ska inte in i Snowy, då provar vi Puffis. Vem är Puffy? Hej Puffy, är du snäll? Oh! Alla är så elaka mot mig och vill äta upp mig. Okej, okay, okej, okay, vi tar det sista rummet nu. Den heter Wizardrix. Vem är hey, Wizardrix, vad söt du är. Är du snäll? Okej, okay, jag tänker inte äta upp dig. All right, följer du efter mig nu? Är du min kompanjon? Vi kan behöva all hjälp vi behöver. Oh, där är häxan igen. Nu får vi några nya grejer, hoppas jag. What a nice companion you got there. Huh? Yum yum. Vadå yum yum? Du får inte äta upp min kopp. Wow, vad är det här för vapen? Det är en råtta på en pinne. Okej? Okay? En råtta på en pinne. Jag vet inte riktigt vad hur det ska hjälpa oss. Eller är det en jätteliten elefant på en pinne? Jag vet inte riktigt. Vi går in i mittenrummet. Där är en nyckel på andra sidan. Kan jag hoppa över dit? Oh nej! Vänta, okej. Okay. Men vi behöver nyckeln i alla fall. Okej, okay, jag fattar. Vi går in i mittenrummet. Kolla in nu. Boom. Så hoppar vi över och ställer oss precis här. Oh. Och tillbaks. Går in i det rummet. Sen borde vi gå in i vänstra rummet. För där kanske vi ska använda nyckeln. Kan det vara det? Jag tror vi kom vidare. Alltså, jag tror det. Eller har vi gått här förut? Ah, lunch is ready. Nej. Ät inte upp min kompanjon. Nej! Rör inte min kompanjon! Vad gör du någonting? Nej! Jag kommer äta upp min kompanjon! Min lilla hund! Det där är rätt brutalt, mina vänner. Lägg av med det där! Okej, okay. Strötsamma. Jag går härifrån. Oh, vänta, såg ni? Det var någon som gick in i den här dörren. Hallå? Nej! Akta bakom dig! Bakom dig! För sent! Okej, okay. Då går vi in i vänstra rummet istället. Och då antar jag vi ska hitåt. Hallå? Huh. This looks kind of familiar. Okej, vi... vänta nu. Vad gör du här? Ska du äta upp mig också nu eller? Den där häxan är inte snäll längre. Vad är det som försiggår här? Vi går in i vänstra rummet och så går vi hitåt istället. Okej. Okay. Ja. Nej, där kommer hon igen. Hon jagar ju oss. Wow. Rör mig inte, din förgrömmade häxa. Okej, okay, jag tror vi klarar oss nu. Okej, okay, in där! I love massa böcker! World literature. Ja, men det kanske inte är dags att läsa en bok! Åh, nej. Okej. Hinner vi in här? Vi går in där. Så går vi ut igen. Och så går vi hit nu. Boom! Och så går vi ut. Ah! Brutalt! Vänta nu, hur gör vi det här nu? Om vi fortsätter här. In där. Okej, okay, vi provar att gå höger här. Läs inte böckerna nu! Vad den gör, läs inte böckerna! Oh! Hey, hey. Wonder Curl, where's hey. The exit? Aisle 23 lightsabers, pink goose, Mr. Jump. Okay. Oh, fuck! Du, jag går hit och... Okej, gonna go now. Bah! Åh nej, brutalt! Okej, vi måste veta vart utgången är! Vänta, kan jag ducka? Ha! Oh, okej, okay, jag kan använda duckan! Och så går vi in där! Oh. Sorry guys. Kill that clumsy fool! Men det var inte meningen! Suck my Moby Dick! Jag råkade! Jag råkade bara ha ner eran lilla... Ouch! Ouch! Sluta upp med det där! Sluta upp med det där, tjeja! Det var inte min mening att ha ner ett korthus. Okej, okay, vi går vidare här nu. Alrighty doodle. Då har vi två nya dörrar att välja mellan och du är fortfarande efter mig. Lägg av med det där. Vi tar högra dörren. Det känns bra. Högra dörren. Får komma ihåg det är vårt mål är att ta sig ut från det här hemska slottet. Men det är inte så enkelt. Den där konstiga häxan efter oss. Hur kommer det sig att först var den snäll mot oss och nu vill häxan äta upp mig? Vänta nu, hur tar vi oss förbi den här nu? Vi kan inte gå tillbaks. Ursäkta mig. Slashy, slashy. 1, 2, 3. Boom! Au! Oh! Brutalt igen. Okej, okay, då tar vi den vänstra dörren nu. Kanske är den bättre. Åh, jag hoppar över de här. Det här är jag bra på.
Boom, enkelt. Enkelt. Vem är det som kan... Ah! Jag var inte med på det där. Då kör vi mittendörren. Kom igen, Tommy. Kom igen. Kom igen. Skynda dig. Allt vi vill. Jag kommer ut här. Jag antar att vi ska ducka där. Är det det vi ska göra? Så då kanske vi ska gå in i mittendörren. Och sen så går vi en bit. Men sen så duckar vi. Hallå? Nej, vänta! Vänta, kommer häxan kanske bli... Vänta nu. Nej, men varför åker ni inte ner? Hallå? Jag fattar! Kan det vara så här, mina vänner? Ja, det kan vara så. Jag är inte riktigt säker. Men kan det vara så att vi ska vänta på att häxan kommer efter oss? Now that wasn't too tasty, was it? Det var så vi skulle göra hela tiden. Okej, då går vi tillbaka här. Då har vi alltså eliminerat häxan som har blivit elak mot oss. Hurra, hurra! Vi gjorde det, mina vänner. Okej, så just det. Då borde vi alltså kunna komma ut här nu. Kommer ihåg, häxan försökte stoppa oss så vi inte kunde komma ut genom dörren här förut. Men nu eftersom häxan är ett minne blott, så betyder det att vi kan komma ut här. Okej, då ska vi se. Såvida inte häxan har någon elak kusin eller... Now that looks like an exit for real men. Det där ser ut som en utgång här. Kan jag slå på den där, tror ni? Men det här ser ut som en utgång. Vänta en sekund nu. Vi har tagit oss ut, men spelet är inte slut. Men vad händer nu? Det får vi se. Eller vad tror du? Jag kommer gå här med min råtta på en pinne. Hoppas inte den smittar mig. Så att jag på näsan får en finne. Hej, lilla kompis. Kan du visa mig var toaletten är? Jag har lite magbesvär. Okej. Jag vet inte riktigt vad som händer här just nu, men nej, jag hade ner hans... är det där häxan igen? Allt jag ville gå på toa. Här har vi toaletten. Jag går väl på den här då. Ursäkta mig. Vänta, där är toaletten som vi har åkt, som vi varit bajsade på från förut. Kan vi hoppa ner här? Hallå. Ursäkta. En portal. Hi there. Nej! Brutalt!